You're thinking we will go and die. Roar våkner opp til en utrivelig overraskelse. Har du ikke sovet, du, eller? Eller må Hvor har El blitt av, da? Vet du ikke? Har du ikke vært våken igjen ennå? Men El! El! Svar da, El! Svar meg hvis du hører meg! El! Tenker mye på hva som skulle skje når El gikk bort til meg. Jeg vil ikke at El kan forlate meg da, for da er jeg helt alene i verden da. Ute det, jeg kan ikke gå til Sverige alene. Eller! El! Har du ikke sett det? Tjena! Det var ju länge sedan, va? Fan, det var trevligt. Jag kom lite tidigt på morsan, men det var det är helt okej det. That's all right, som du säger på American. Du vill ju följa med in och lite för vi reser. Eller, det är okej det. Jag är inte helt klar. Fattar du, fan? Följ med in. Hej, Bosse, fan. Bosse, vi har gäst. Vill du ordna lite kaffe? Varför säger du på det där sättet, Bosse? Vi har ju gäster, du måste ju... Jag gör ju alltid någonting hela tiden. Hur mycket är klockan? Klockan är... Jag får titta på klockan nu. Klockan är för fan mig 15 over 12. För fan, du kan inte sova nu. Bosse, kom upp. Kom med mig.
Kom upp, make some coffee. Det är lag lite kaffe där på American. Jag ska bara duscha och sen lite ordna mig. Så lagar du kaffe. Ja, fy fan inte. Ja, idag ska jag på shopping. Ja, det blir jättetrevligt. Det blir så bra. Ska vi se. Ja, då måste vi göra så. Vi måste wash the face. Det heter vasket ansiktet på American. Så där. Då är man klara. Så där måste man ha. Ska man fixa lite på håret kanske. Uff. Det är så mycket vatten i ansiktet. Så får man. Så där. Så, då må man vara klar med det. Då måste man väl get lite dressed kanske. Bara följ med det. Jag är ingen generad typ här, vet du. Det är jag inte. Jag kan show the ladies what I got, som det säger. Åh fan. Här. Och när man ska på shopping så måste man ha den här pyntekorten, vet du. Det måste man ha. Lite över toppen, vet du. Hej alla människor! Det är jag, Gunnar. Det säger man. Det kan man säga när man ska på Ford Expedition. Ja, så det är det. Bosse! Ska du följa med till butiken eller? Är det din vibrator? Det är din... Åh, fy fan alltså. Bosse! Han börjar bli så gammal, vet du. Han börjar sova hela dagen. Och när jag först vaknar så så skriker han, vet du. Koko i hela nöten. Ja, men då är det på lite sunglasses. Snus igen. Ford. Det får som en grej igen. Memi og Farhas tar seg en velfortjent pust på kaffen med hers sin milkshake. Der har de en samtale, far til sønn. Det er fint vær. Det er bra vær. Ja. Det ble fiskekrok på deg da, fatteren. Det var bra det. Ja, det var bra det. Takk for milkshaken, ass. Det var skikkelig snilt. Husker du da vi var i Spania, eller? Husker du da vi var i Spania? Du sjekket opp så masse damer. Så sa du kontakarat og sotuket. Du sa at det var nye dama di. Hun var ikke særlig pen, ass. Nei. Hva? Har du fått noe i tannet, eller? Hoff. Det er kjiperen, ass. Hva sa du for noe? Har du hatt oppi litt sterkt, eller? Ja. Pappa, hvorfor drikker du når vi skal ha det koselig? Skal jeg ha med deg når du går rundt og er full, da, liksom? Ja. Nei. Nei. Da har ikke jeg lyst til det, altså. Nei, det har jeg ikke. Nei. Pappa, skal vi kjøpe noe mat, eller? Hva skal vi ha da? Fiskepinner? Nei. Hva skal vi ha da? Nei. Hæ? Jeg har is. Når du snøvler så mye, fatter, så skjønner jeg ikke hva du sier, altså. Jeg har is. Har du ris? Ja. Jeg har is. Skal vi bare ha ris til mat? Ja.
Er du klar over hvor kjedelig det er, eller? Ris. Jeg har ris. Jeg har ris. Ja, jeg har hørt at du har ris. Du trenger ikke å bli så aggressiv, da. Jeg har ris Ja, inne. du trenger ikke å skrike ut til alle om det her, da. Skal du... Jeg har ris. Ris. Jeg har ris. Ja. Jeg har ris. Ja. Jeg har ris. Du trenger ikke å gni det opp i trynet mitt, da. Ja. Du trenger ikke å gni det i trynet mitt, Jeg liksom. har ris. Ja, jeg har hørt det. Men jeg stemmer ikke for ris. Da skal vi i hvert fall ha noe kylling til. Da skal vi i hvert fall ha kylling og ris. Jeg har ingen ris. Har du ingen ris? Nei. Du ljuger så fælt, altså. Au. Au. Ja, buhu. Fortjente du, ass, når du ljuger så fælt. Nei. Jo, Nei. jo, Nei. jo, Nei. jo. Ja, greit, da. Nå vi får reise, da. Vi må reise hjem. Ja. Ja. Greit, da. Lyssna på den där du. Fy fan. Ett dansband vet du. Förra gången när Superkutta var på tur hos mig nu i vintern vet du. Och fick jag ögonen upp, de spelar ju dansband de vet du. Det är jättebra musik. Vid strypen. Ta till mig cancer i strypen. Fy fan. Shake. Alltså jag minns ju att det här programmet var ju om stormarknaden och det där. Men alltså jag har ju inte tänkt att resa till stormarknaden. Det har jag inte. För jag shoppar inte på stormarknaden. Det är ju absolut inte. Jag handlar i Sverige. Sen vi reser till Borängen. Det är the center of my heart. Det betyder ett center i mitt hjärta på American. If you should ever want to be set free, if you're not certain your future lies with me, I'll let you go until your heart is sure it's a love worth waiting for. Now I won't stop you from leaving, 'cause I know the way to keep you. Titta nu. Ah, fy fan alltså det! Det går som ett helvete runt liksom. Det är otroligt hur mycket idiotkörning det är där ute alltså. Plötsligt bara hänger gasen sig upp för att nu kör ut till helvete ut liksom. Please remember, in my heart there's a fire, a flame of desire. Nu är vi jättesnart, nu är vi i Borängen vet du. Mitt hemställe. Jag har varit här. Var jag fött. Mitt uppe backen. Där blev jag fött. Och titta där. Det är i Ikan. Åh för fan, det är ju folk på Ikan. Det var ju jävligt speciellt kan man säga. Det var jävligt speciellt. Alrighty then, alright. Vart fan parkerar man här? Parkerar man så här? Här kan man parkera vet du. Ja det är Etter all sin bortgang så blir det holdt minnestund i kjelleren til Stian Solin. Kjære menighet, vi er samlet her i dag for til minne om L. Og i forbindelse med den saken så vil gjerne Roar si noe ord.
Vær så god. Tusen takk. Først så vil jeg si tusen takk, M&M, for at du kom på begravelsen minnestunden til El. El, vi husker deg alle som den mannen som egentlig hadde lyst på pannekaker, men ikke fikk det, for du hadde bare vafler i magen. Og så sa epleskrotten, nei takk, du får ikke noe mer vafler i dag, fordi nå har du vondt i magen. Og det husker jeg veldig godt, akkurat som det skulle være i går. Og det synes jeg er veldig, veldig forferdelig trist. Før jeg var født, så tenkte jeg håper jeg får en venn som ikke kan prate. Og det fikk jeg. Jeg fikk en venn som ikke kunne prate i det hele tatt, faktisk. Og han kunne bare gjøre sånn. Det var alt han kunne gjøre. Og jeg har ofte tenkt, hva betyr den L-en? Betyr det latter? Jeg vet ikke. Betyr det lyser? Jeg vet ikke. Betyr det rechem? Som da betyr crème de la crème på svensk. Det vet ikke jeg heller ikke. Alt jeg vet er at El er en fantastisk mann, og nå har vi ikke El mer. Og nå må jeg reise, på grunn av seiling etter alene, og jeg kan og vet ikke om jeg orker det. M&M, du må ikke grine. Vi har alle tomt. M&M. Det går bra. Når dette er sagt, så var El en god mann. En var veldig god mann. Amen. Amen. Jeg har et lite dikt som El skrev da han var liten. Den heter. Så går det diktet. Hei hockeykoman, jeg er ikke narkoman. Har du ikke penger til meg, så kan ikke jeg hjelpe deg. Før jeg var en ung liten gutt, så var jeg litt liten av født, men så fikk jeg store navlehår, og nå har det vokst ut til mine lår. Takk. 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 Takk for det. Går det bra der inne? Det går bra med den her. Det går bra da. Er du slutt nå? Ja. Er vi ferdig? Da begravet det minnes du er ferdig. Da må vi gå da, på M&M. Skal vi gå ut da? Ja, takk for oppmøtet. Kjør pent hjemmet. Og gå med Gud. Jeg kan ikke kjøre, for det er El har førerkortet. Han er borte. Jeg kan kjøre hjemmet. Ok, takk. Det var snilt gjort. Det var snilt. Takk skal du ha. Ja. Takk, takk. Vi ses ute. Kondolerer. Kondolerer. Takk for det. If you should ever want to be set free, Det är man i Borangen, vet du. Lyssna på det. Här har de allt, vet du. Allt samma. Titta. Här har de Ajax och han som rengöringsmedel, vet du, till billiga priset. Köksspray. 27,90. Det är ingenting, vet du. Ska du i Norge så är det 70 kronor. Det är helt förjävligt. Och det, alltså när man kommer till Sverige så är det ju för att handla lite frukt, kanske. Eller lite folköl måste man ju ha. Sen vi får finna lite folköl kanske. Det som är problemet, det är ju just det här att när man kommer till Sverige så många nummer tycker det är halvigt. Ja. Men jag tänker, fan, måste bruka lite pengar. Ja, lite mindre än det som är till vanligt liksom. Det är så det ska vara. Titta på det här nu. Vad ska man ha här, tror du? Ska man ha lite sombrero? Det är folköl.
Det kan man inte dricka för när man kör bil. Det går inte bra det, vet du. Det kan man inte ha. För man blir jävligt fort full av det här grejerna. Då blir man supande. Ska man ha Pripps kanske? Det är enda starkare. Det är 2,8 det. Det är 2,8. Vi tar den istället. Den tar vi istället. Man måste tänka på det, vet du, att man kan inte köpa. Det är viktigt. Trafik, alkohol. Fy, tänker man. Det må du huska på. Titta på det här kryddurvalet de har, vet du. Ja, det kan du tänka dig. Har de sån i Norge? Det kan hända, men de har inte den prisen. Det kan bara glömma. Det kan bara glömma. Titta på det, DVD. Titta på den. United 93. Den har vi har sett förut, vet du. Hankook. Den är jättefin. Det är en kärlekshistoria. Det gör det. Här har man magasiner. Kan man köpa mycket. Om man tittar på mycket magasiner och sådär, vet du. Det kan man ha. Jakt och. Här har de så hör. Det har man i Norge också, vet du. Det kan man få köpa på stormarknaden. Inte vad är prisen här, tror du? Titta. Victoria visar babymagen. Det är det man har här. Inte det sån där se och hur i Norge. Där tänker de vara Petter Nordhug och så där, vet du. Det är bara tull skrönerier. Skrönerier. Hej. Har du lite snus? Ja, Ja, jättebra alltså. Det är snus i Sverige. I Norge så måste du placka pungen för att få lite snus. Måste man ha. Har du något att anbefala eller? Vad sa du för någonting? Har du någonting att anbefala? Rekommendera som säger i Amerika. General är det många som köper utav. General är mycket som köper. Ja. Vi prova oss på den då. Det gör vi. Och ta lös där ute. Det är sånt som sätter sig i tänderna där ute. Det gör det. Det måste man ha. Då har du öl och snus. Det är det man handlar i Sverige, det vet du. Det måste man ta. Vad har du? Titta här. I Norge, vet du, så är det köer. Och de på line up, vet du. Här är det ingenting. Jättebra. Får man allt på en gång. Det är så det ska vara det. En påse var i alla fall. Men du har 3 plan. Det är jättebra alltså. Och det känns så sexigt när seriemovies så. Det får man köpa sådär porrmovies i en Ica-store. Det får man inte i Norge. Det gör man inte alltså. Det är helt okej. Det är helt okej. Hej. Ja, tjena. Spänt på priset. Titta nu. Hur mycket norska blir det? 463. Det är ingenting, vet du. Det är ingenting. Det är så det ska vara det. Det är det. Ja, tackar. Det var jättebra. Titta på det, vet du. Det blev 400 och efter någonting, vet du. Det är ju ingenting det. Hey, nu är det hem. Nu är det hem. Det gör det. Det gör det.